Quantelay från Leicester City. Och då är min första fråga. Förra matchen mot Akropolis slutade ju 2-3. Vad tänker du om det? Ja, det... Jag vet inte riktigt. Vi började på bra. Eller började. Första minuterna, de kom in med ett tidigt mål. Sen blev det 2-0, men jag tycker vi kom tillbaka bra i matchen. Men som sagt, vi spelade med en man mindre. Troligtvis hade vi haft kvar den där mannen, så hade vi troligtvis tagit över matchen. Finns det något som hade kunnat förbättras? Ja, det går ju alltid. Man kan ju alltid spekulera efter matchen och se hur det går. Men som sagt, vi hade våra matchanalys, kollade med coachen. Vi kom fram till några slutsatser. Och det är det vi jobbar på nu inför kommande match. Nu när halva säsongen har gått, vad tror du om fortsättningen? Kan det bli en plats till Superettan? Alltså om vi inte trodde det, då hade vi inte spelat. Det är det vi siktar på, så vi bara tuta och köra. Sista matchen innan sommaruppehållet är mot Bodens BK FF. Vad anser du krävs för vinst i den matchen? Bara att vi spelar så som vi gjorde i början av säsongen. Det är inte mer än så. Spela våra spel. Lyssna på tränaren, att alla är 110% på planen. Och ja, det är i princip det som behövs. Vi är ett bra lag, vi har bra spelare. Vi har bättre spelare på varenda position där. Så om du frågar mig, det bör inte vara några svårigheter alls. Tack så mycket. Tack. Staffan Hedbäck, förra matchen mot Akropolis slutade 2-3 till dem. Vad tänker du om det? Ja, det var en hård match som vi dessvärre fick en utvisad. Men jag tycker vi kämpade på bra hela matchen och gjorde en hyfsat bra insats. Och värda mer än en förlust. Vad tycker du hade kunnat förbättras? Ja, självklart hade spelet kunnat förbättras. Vi släppte in för enkla mål och kunde utnyttja de chanserna vi hade bättre. Nu när halva säsongen har gått, vad tror du om fortsättningen? Kan det bli en superettaplats i år? Det tror jag absolut. Vi tar en match i taget och fortsätter tro på det här. Så går det vägen. Sista matchen innan sommaruppehållet är en bortamatch mot Bodens BK FF. Vad anser du krävs för en miss i den matchen? Det är bara fortsätta. Hårt jobb, fortsätta kämpa och tro på det här. Att vi ska upp i Superettan. Tack så mycket. Tack så mycket.